5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 80, vänster 4 minus. 40, höger 3 plus. Lång, över kröv. 50, vänster 3, 100. Här kommer vänster 3, 100. Vänster 5 över grön, 50, 60, sen, höger 3, plus, höger 3 här. Vänster 5, 100, vänster 2, plus, 80. Håll i. Vänster 5, minus, till höger 3, plus, 50. Höger 5, minus, över grön, till vänster 3, 30, höger 3, minus 30, vänster 4, till höger 4, håll i spåren nu, vänster 5, halvlång, minus 80, varning, kort vänster 4, minus, kommer här, vänster 4, smal, till höger 2, 60, höger 6, 50, vänster 4, håll in med över grön, 40, höger 4, varning till sen vänster 2, vägskäl, träd i ytter, 60, sen höger 4, plus, till vänster 4, höger 6, till vänster 5, över grön, 80, vänster 4, minus över grön, 40, varning, sten, kort, hårdhåll höger till vägskäl. Med träd på ytten. Kom igen, håll i bara. 100, vänster 4 över kröv. Till höger 4 plus, 30. Vänster 5. Nästa. Nej, nästa. Vänster 5, till höger 3. Nästa. 30, vänster 2. Nästa. Höger 2, till vänster 4, halvlång, 60, höger 4, 30, vänster 5, till höger 4, 30, vänster 4, 100, höger 5, minus kinks, 60, höger 4, varning litet krön, till vänster 1 i vägskäl. 50. Höger 4 plus 150. Höger 3 plus 40. Vänster 2 sten innan. Vänster 2 sten innan. 30. Kröv till vänster 4 plus 40. Höger 4 smal 50. Höger 2 plus. Höger 2, till vänster 4, halvlång, och nyper till 3, man nyper till 3, 60. Höger 5, nyper över kröv. Till vänster 5, till håll höger till i vägskäl. 40, höger 4 över kröv. 80, varning, höger 4, halvlång, nyper till 3. Man nyper, lucka, träd i... 6. Vänster 6, 120. Höger 6, litet kröv, 200. Varning, fartdämpare, håll vänster, 500. Litet kröv, 40, vänster 3 plus. Vänster 3. Vänster 3. Kommer här. 150. Höger 5 minus 100. Grön 120. Höger 4 60. Vänster 3 plus smalt. Kommer vänster 3 plus smalt. 120. Höger 4 plus 200.
vänster i mål. Till vänster 4 plus. Över krön. 120. Vänster 4 plus. Ja, det är bra. Ja. Det är inte så dumt, va? Kom bort med lite grann. Ja, det gick fint. Kom tillbaks. Ja.